Kära vänner och medpassagerare på denna resa. Igår så tog jag en promenad och lyssnade på avsnitt nummer 2. Och jag kan ju bli fascinerad av informationen som kommer. Och det var ganska behagligt att lyssna på. Någonting som jag reagerade på var att jag lät så säker på att det var en AI-värld. Men det är jag inte. Det där är mitt mind som skapar en historia kring att när någonting är så perfekt så behöver det vara konstgjort. Men jag är överhuvudtaget inte säker på att det faktiskt är så. Det kan mycket väl vara på ett helt annat sätt. Verkligen. Så jag vill verkligen poängtera det att ja, det skaver i mig att jag sa så. Och det var som sagt mitt mind som gick in och gjorde den värderingen på något sätt. Men jag tänkte att vi skulle iväg på ett nytt äventyr. Får vi se vart det här tar oss. Sist var det heminredning. Och ja, det var intressant på många sätt. Ja, men vi kör då. Häng med. Ja, men jag ser hur jag står. Jag är tillbaka i den här bostaden. Precis innanför dörren eller öppningen. Och jag har bordet till höger om mig. Jag har den här köksdelen till vänster om mig. Och det är fortfarande när jag tittar bortåt till höger, ungefär som man skulle kunna uppleva det högra hörnet i rummet där jag kommer in, så är det är inte definierat. Och går jag fram och tittar in till vänster efter köket så har vi det här rummet med den engelska stilen. Så vad är det jag ska göra här? Fixa väggar. Okej. Då gör jag det. Och det räcker tydligen att jag bara tänker mig väggar så finns det väggar. Och det är också en trappa som leder ner. Och den här trappan är, om jag tar några steg in ifrån öppningen in i den här bostaden. Jag tar några steg in och så vänder jag mig helt åt höger efter att bordet slutar. Så finns en trappa ner. Kanske 4 meter bort. Och ja, det känns ju som att jag ska traska ner för den här trappan. Och trappan har en vägg på högersidan. Och ett räcke på vänstersidan. När jag går ner här, ja, men så kommer jag, det är som att it doesn't make sense. Men det är som att miljön påminner om en nästan som en grotta. Det är så här fuktigt. Det är nästan så att jag kan föreställa mig hur det rinner lite vatten på väggen. Den är skrovlig och ojämn,
Känns väldigt naturlig. Och när jag fortsätter ner här så kan jag till och med uppleva att när jag går så är det blött på golvet. Ja. Vad är det jag ska se här för någonting? Och det framträder som ett litet träd. Det är en stor öppen yta och det är ganska mörkt. Och det framträder ett litet träd. Det är som att därifrån där jag står och tittar på det så är det ett miniatyrträd. Och det är belyst. Det är som att det är en spotlight rakt uppifrån som belyser det här trädet så att det verkligen sticker ut bland allting annat. Och när jag närmar mig det här trädet så ja, det är fortfarande litet. Det känns också som att det är långt till det. Ja, vi får se. Det känns som att min mind söker efter någonting helt annat. Jag förstår inte vad det är vad det här är. Det känns som att jag inte riktigt vill beskriva mer miljöer på det sättet. Men det enda jag ser är det här upplysta trädet. Och det påminner om en julgran. Alltså, det är som att jag kan zooma in på det här, låta det här trädet ta större plats i min vy. Och det känns som en julgran. En belyst julgran. Och är till och med utsmyckat med julgrans besmyckning. Och jag får till mig att jag ska släcka belysningen. Att den här julgranen har julgransbelysning. Och att jag ska vrida på en av de här ljusen så att det slocknar. Så jag gör helt enkelt det och släcker det här. Det blir helt mörkt runt om mig. Helt mörkt. Det är som att jag känner en närvaro. Som att jag känner det är en väldigt kärleksfull närvaro. Det finns absolut inte någonting att vara rädd om. Jag känner mig hållen. Jag känner mig välkommen. Jag känner det känns familjärt. Och det är som att ett himlavalv eller himlen, rymden framträder och det är stjärnor runt omkring mig och galaxer. Det är som att jag dras mot vad jag kallar en planet. Och det är en väldigt blå planet. Och den här blå planeten skulle ju säga att den är som ljusblå. Och jag tänker Venus. Så som Venus presenteras för oss. Och det är så svårt för mitt mind att slappna av nu. Jag vet inte vad det här vad det här är. Men den här planeten blir större och större och
Det är som att jag far igenom den till mitten. Där det finns någon slags solid punkt. Det är som att allting innan den här solida kärnan är som en dimma som jag far igenom. Och det går väldigt, väldigt fort. Det är mer som att jag upplever det. Jag upplever det inte fysiskt. Det är mer som att det bara är presenteras bilder. Och när jag kommer till den här kärnan så är det som att den har hål i sig. Som en ost. Och det är gångar som leder in i den. Och när jag fortsätter att sjunka ner i ett av de här hålen så blir det återigen alldeles svart. Och det finns ingenting. Så vad ska jag göra här? Och så kommer det inred. Jaha. Inred. Och så är det som att ett stort hjärta uppenbarar sig som expanderar och fyller den här platsen. Och att hela den här att jag återigen ser det här, alltså den här förädlade platsen där som bostaden är med trappan ner. Och att det uppenbarar sig olika sektioner utav det här. Jag kan se olika typer utav arkitektur. Det är som att jag fortfarande har den här bostaden till vänster om mig, den med samma ljus som tidigare. Men det är som att det har uppenbarat sig en annan typ av byggnad framför mig till, alltså en stor byggnad. Snett framför mig till höger så är den här stora byggnaden och det är den är rund, stor och har någon slags kupolliknande guldfärgat tak. Det känns som att det här är en samlingsplats på något sätt. Det är en plats, en knytpunkt. Och öppningen är stor och vid, många meter hög, många meter bred. Det är som att det är en motorväg som går in i den, fast det är snarare alltså en bred gångväg. Och jag ser många människor som både går ut och in i den här byggnaden. Det är som en konferenscenter, om man ska översätta det till vår värld. Det är som att det är upphöjningar framför den här byggnaden som följer byggnadens böjda cirkulära form till hälften. Om man tänker sig en cirkel, att det är till hälften, och så är det många meter emellan byggnaden och den här upphöjningen, och att upphöjningen innehåller vatten. Det är som en inramning och på båda sidor om den här breda vägen som går in i byggnaden så är det som att det är ett stilla vatten, men med
jämnt fördelade små fontäner. Så inte så att de sprutar högt, utan att det bara blir en mjuk... Det är som att det blir en mjuk liten kaskad upp. Och mot vägen är det de är rundade. Och bredden på de här bassängen, jag skulle säga att det är 1 meter. Och den sträcker sig, ja, som sagt, halva cirkeln. Och det här det är en stor byggnad. Och det är intressant. Jag har ju upplevt det här egentligen flera gånger. Det känns inte som att jag är utsatt för ett klimat. Jag känner ingen vind här. Jag känner ingen... Alltså det är väldigt tempererat. Det är väldigt behagligt. Som att det skulle vara inneslutet, att det är inomhus fast det inte syns att det är inomhus. Och när jag står här i öppningen, det är en magnifikt stor öppning till den här byggnaden. Och väggarna de är massiva, de är breda, de är tjocka. Det känns som att de är 2 meter tjocka, minst 2,5 meter. Och 10 meter brett, 20 meter brett kanske, 15 meter. Och 15 meter högt. Ännu högre. Den är högre än bred. Så 20 meter hög öppning. Och när jag kommer in så är den här byggnaden, den är rund, den är cylindrisk. Och tittar jag upp så är det bara ljust. Som en ljus ljus dimma. Alltså uppe vid taket. Och ut med väggarna så finns det är som att det är tavlor på väggarna. Det känns väldigt informativt allting. Som att det skulle vara en slags utbildningssal. Och det är här och var i de här väggarna så finns det utgångar, men så komplext allting. Jag vet inte vart jag ska börja. Kan jag få en guide? Ja, jag blir ledd mot mitten. Och i mitten finns det det ser ut som som en eller som ett konstverk, som en staty. Och jag har sett den här i vår värld, någonting som påminner om det. Och det är som att det är blad. Blad som kupas, som håller i någonting gyllene, någonting runt gyllene, eller snarare ovalt gyllene, som ett ägg. Och ja, varför får jag se det här? Golvet har den här statyn.
golvet så är det cirklar, den står i mitten och så är det cirklar. Cirkel på cirkel som mynnar utåt. Från den här mittenstatyn. Och fortsätter så 10 meter. Och cirklarna kanske har 1,5 meters avstånd mellan sig. Och är det längre? Ja, jag menar cirklarna fortsätter 20 meter utifrån den här mitten. Och sen så övergår de i linjer som går rakt ut från cirklarna. Och allting är väldigt harmoniskt, allting är väldigt geometriskt. Och när jag står så här på avstånd och tittar in mot mitten igen så är det som att den här statyn, det är som att det glimrar om den. Ja, men som vi kan se som är specialeffekter, att det som att ljuset dansar runt den. Ja, blir nu ledd, om man ska säga det så, till en av de här utgångarna som inifrån är helt svart. Det är som svarta öppningar i väggen. Och den här öppningen är rakt över golvet från den stora öppningen. Så rakt fram. Och blir ledd in dit, och det är som att jag blir förevisad en tidslinje på väggen. Jag ser dinosaurier, jag ser det är någon slags biologisk tidslinje. Och den här tidslinjen känns mycket mer detaljerad. Det är mycket mer steg och information än vad jag kommer ihåg att jag blivit förevisad annars. Men det är som att jag dras till en stor hårbeklädd varelse. Ja, och mitt mind säger ju direkt att det här är Bigfoot. Och att det bredvid den här finns flera olika typer utav samma. Det är samma familj, känns det som. Och den visar på grottor, djupa gångar in i planeten, som jag i detta fallet associerar med jorden. Är detta vår historia som jag blir förevisad? Det känns så, som att det här är vår. Det här är jordens historia. Ja, får utgå ifrån att det är det då. Och att jag blir också förevisad storleksskillnaden på den här och en människa. Och just den här så står det alltså en människa symboliserad med ett spjut, och det här är något förhistoriskt där den här människan egentligen bara går till knät på den här varelsen. Den här människan är klädd i... Ja, jag blir så ifrågasättande när jag ser det här och tänker att är det mitt mind som skapar den här historien?
Och det känns som Flintstones, kläderna på som Flintstones har på sig. Och ett svärd eller ett spjut i handen. Och går som sagt till huvudet vid knäna på den här. Så det är en gigantisk varelse. Och bred som axlarna. Det är väl att ställa 6 stycken såna här människor på marken framför den. Så uppnår man bredden på axlarna på den här gigantiska varelsen. Och jag tänker att wow, träden träden måste ha varit gigantiska de också. Så blir jag förevisad en frukt. Och även den här frukten är gigantisk. Frukten är, om man tar min storlek, så är den som en... Jag kan inte få armarna runt den. Den är som en... Jag vet inte vad man ska jämföra med. Ja, en diameter på 1,5 meter och rund. Känns som en avokado, men gigantisk. Och tydligen så jagade de här människorna den här stora varelsen. Och jag ser bilder kommer upp i mitt medvetande från bilder jag har sett själv. Där man med hjälp av rep och spjut och stenar, slungor fällde de här stora varelserna. Och hur de här stora varelserna åt människor. Det var inga skrupler på det viset, utan människor var föda. Och de här var hungriga och glupska. Och det förevisas hur man använde pälsen till tält. Eller till... det är inte tält heller. Mer som en... men man hjälp av trästammar eller något liknande, så det kanske är ett tält. Men mycket större tält. Alltså det här var för en... Det är som att man hade ett stort tält mer eller mindre till hela stammen, och man var inte speciellt... Man rörde sig inte speciellt mycket från... Det var inte nomadiskt. Man var inte nomad, utan man byggde på det här sättet med de här pälsarna från de här gigantiska varelserna. Inte stort som ett cirkustält, men heller inte litet som ett grupptält, utan större. Det här var mer permanent bostad. De var inte intelligenta på det sättet. De här stora varelserna, de kommunicerade inte på annat sätt än med läten. Och man hörde dem på långt håll när de med sina olika rop och läten, och man utvecklade strategier
i de här stammarna för att helt enkelt överleva och till slut så fick man övertaget över dem och var inte längre rädd för anfall. Och sakta men säkert så gjorde man gjorde sig fri från hotet helt och hållet. Och genom att helt enkelt döda dem. Och det fanns inte så många utav dem. Alltså människorna var fler. De här stora varelserna, det var som att de levde i relativt små grupper, till och med själva, men hade ganska stora revir, om man ska säga så, eller stora ytor som de jagade på. Snarare var det så att de var i familjeenheter, men de hade inga problem att avvika från familjen under ganska lång tid och ha sina egna individuella områden där de åt allting som de kom över. Och jag blev förevisad stora träd där de här varelserna, jag kan inte säga att de bodde alltså inuti ett träd eller så, utan de hade de här gigantiska träden som bas. Och särskilt då när de var själva så var det i de här träden som de hade sin utsiktsplats. Och jag försöker att se hur de sov. Om de sov. Och jag blev förevisad att de kunde egentligen sova vart som helst. De kunde sitta mot ett träd och sova. De kunde lägga sig på marken. Men de sov inte upp i träden. Men det är som att de behövde inte sova någon längre tid, eller de sov ofta, eller ja, de sov när de behövde, men det var aldrig särskilt länge på det sättet, och det var de var som halvvakna. Lite som när en katt sover, att den är nästan med ändå. Jag blev förevisad också hur de här använde enkla verktyg. Det kunde vara att de använde som stora grenar som vapen för vår storlek så känns det ju som en trästam. Och de kunde kasta stenar och också krossa genom att ha en sten i handen. Men i övrigt väldigt primitiva. Och väldigt, ja men så här, mat är mat. Det spelar ingen roll vilken skepnad det kommer i. Är det ett djur eller en människa? Det är liksom samma sak. Det är som att människans motstånd triggade aggressivitet, och de blev nästan maniska i sin förstörelselängtan. Och ja, men ett fullkomligt vansinne kunde utspela sig genom dem. Jag ser också hur de hade en viss kärlek till, det är någon slags frukt eller
eller någonting som berusar dem. Och det här var någonting som människan såg nyttjade som en fördel. Att man gav sig på de här när den var berusad och nära på låg och sov många gånger. Ja, det känns verkligen som att det här var man behövde vara strategisk, man behövde vara flera stycken som formade en strategi för att få bort det här hotet. För innan detta så man kom liksom ingen vart. Man kunde ha små grupper med människor som gjorde sin grej, men det var alltid det här ständiga hotet. Då blev man hittad, så blev man liksom uppäten. Och så kanske det var någon som lyckades fly, eller ett par som lyckades fly och som fick börja om från början. Väldigt simpla boningsområden. Ofta bara i skydd av en sten eller naturlig grotta eller någonting sånt. Och då hade man tur om det fanns någonting sånt i närheten. Eller som man fann. Och människan, det känns inte som en modern människa. Det känns som en relativt primitiv människa faktiskt. Men intelligensen var trots det mycket, mycket högre än hos de här stora varelserna. Så att man kunde planera och man kunde på något sätt forma en strategisk, en helhetsbild. Det var som att man hade en mycket mer långt gången förmåga att reflektera över saker och ting, att lära sig. De här stora varelserna, de hittade människor och så åt man människor och så slog man sönder människor. Och fanns liksom ingen självreflektion på det sättet. Medan människorna lärde sig att okej, vi hör de här ljuden, vi behöver vara uppmärksamma. Okej, vi hittar en sån här, den verkar sovande. Vad är det runt omkring? Varför? Ett helt annat analytiskt sätt än de här stora. Jag blir till och med visad att man kunde använda skelettdelar ifrån de här stora varelserna till att lägga över bäckar och åar och att man använde dem. Ja, det har att göra med att formen på de här skelettdelarna var ju lika från varelse till varelse. Och det var svårt, man fann inte träd som såg lika ut på det sättet med samma kurvatur och sådana saker. Så att man hade en arkitektur på en del byggnader då, eller tält eller hur man ska uttrycka det, som gjordes möjligt tack vare de här skelettdelarna. Jag blir förevisad att man åt inte kött och så, utan man levde av naturen. Och ja, det man möjligtvis åt var insekter, alltså vissa typer av så här tjocka maskar, alltså mjuka grejer som man kan hitta i träd, alltså i ruttnande träd, och man åt givetvis
växtdelar och bär och frukter. Och det fanns ju rejält stora frukter som man använde på olika sätt. Och det var aldrig mat var inget problem. Inte där som jag blir förevisad nu. Det var aldrig ett problem, det var ett överflöd. Och man åt egentligen ett fåtal saker, men det fanns så mycket utav det så att det var aldrig ett problem. Och just det här som jag blir förevisad, det är som att det var väldigt jämn temperatur. Jag ser inte att det var några säsonger eller årstider. Utan det var konstant. Statiskt. Och det var förstås ska jag inte säga, men jag ser hur det... Alltså variationen var dag och natt. Dag och natt, dag och natt. Och sen var det då givetvis när de här stora varelserna kom för nära, och det var långa alltså det var generationer av människor som kunde slåss mot en och samma varelse. Alltså att man hos människorna på sitt sätt berättade sägner om hur just den här varelsen har kommit och förstört allt och dödat många och att den hade återkommit under många generationer tills dess att man tog koll på den. Genom samverkan och genom en ackumulerad kunskap genom bättre förutsättningar. Och att man blev fler. Att man förökade sig, blev fler som kunde slåss mot den här externa kraften. Och att det var en enorm triumf när man har lyckats oskadliggöra det här hotet som har legat över en så länge och som man har försökt att röra sig bort ifrån, men alltid förr eller senare blivit utsatt för igen. Känns också som att människorna var mer robusta än vi är. Känns som att de var gjorda för den här typen av liv. Och då menar jag alltså ganska jag menar kunna hantera robusta och ganska fysiskt kraftiga. Det är som att det de saknade i intelligens hade de istället i styrka och uthållighet och uthållighet främst utifrån perspektivet att alltså tåliga kroppar. Ganska kraftig benstomme, starka, muskulärt. Ja, okej. Jag blir nu förevisad en lavaström. Lavaström genom ett svart landskap, ett svart sten. Svart sten. Det är återigen någonting med människor eller någon slags tvåbent varelse. Här har jag ingen referensram för storlek eller någonting sånt, men det är alltså en det känns ju inte som den här stora varelsen, utan det känns ju som en människa som går och letar
Det känns som att den letar mat eller föda i det här landskapet med en lavaström ganska nära sig. Som att det nästan, lavan är liksom ett naturligt inslag. Den känns ganska obrydd och inte rädd. Utan det är som att den den är inte rädd. Jag vet inte om det är för att den saknar förmågan att känna rädsla eller om det bara är helt enkelt normalt för den att det är så här det ser ut. Och det finns i de här stenarna så finns det är som att det är någon slags mossa eller någonting, jag kan inte, som går att äta och som den äter. Och det är som att det är nästan så här lite kladdigt. Som som blött mögel. Och jag ser inga fler, jag ser bara en sån. Ja, jag vet inte varför jag blev visad det här. Är detta vår tidigaste form? Och det känns verkligen som väldigt, väldigt länge sedan. Alltså väldigt länge sedan. Det här känns som när planeten fortfarande var i det stadiet att den fortfarande höll på att formas. Och att det inte finns så mycket andra, åtminstone inte vad jag kan se, att det inte finns så mycket andra, alltså djur, varelser. Jag får känslan av att det finns den här människofiguren och olika typer av mögel eller. Och det känns som att existensen för den här varelsen är bara att äta. Jag känner inte att det finns ingen så här filosofiska tankegångar. Bara, undrar vad jag ska göra sen eller om jag ska. Det är bara helt och hållet i nuet. Ja, det här går att äta, jag äter. Och sen så kan han sätta sig. Eller lägga sig någonstans. Och vila ett tag. Sen så blir han hungrig. Och så går han och äter. Det känns som en han. Jag är osäker på om den har något kön. Sannolikt. Ja, det känns som en han. Och jag tror att det kommer ifrån att den känns så här. Ja, men det är en väldigt tydlig riktning. Det är så här. Det fysiska behov. Äta, sova. Äta, sova. Klia sig på armen mot någonting. Och jag får så här bilden av att den liksom kan. Ja, men om den behöver skita så gör den bara det. Liksom. Det är något djuriskt över det. Och jag får bilden också av att den är alltså hårig. Att den har hår. Men det är som att den är. Ja, nu ska vi se. Det är som att håret. Den är lite mer långhårig. Att håret nästan hänger lite grann på den. Ja, kanske som en orangutang, fast den.
Jag upplever inte färgen bara en orangutang, utan det är mörkare färg. Och så är det så här rakt hår. Och det känns som att den här skulle kunna gå här i ioner utan att... Den har ingen uppfattning om tid. Den är bara här och upplever ätandet och med olika värmeskillnaderna från lavan, från natten. Det känns som att det är så här halvmörkt hela tiden. Och att dagarna känns eller det är så här långsam rytm. Det är intressant för att jag ser inte, jag får ingen känsla av någon slags förökning eller någonting. Det är nästan som att de här, den här, det kan ju finnas fler, att den bara finns där. Och att en snudd på har obegränsad livslängd, men det är ju väldigt nischat leverne. Och någon gång så dör den av någonting. Men så länge det finns mat, ungefär, så kan den leva hur länge som helst. Och det kan hända att den är gigantisk, även den här, men det finns ingen referensram och det finns inget att jämföra den med. Men den lever nära det här lavan och den... Ja. Jag undrar om det är någonting mer jag ska se här. Ja, tydligen så kan det finnas regn, eller något slags regn. Och det här är obehagligt. Och då vill den söka skydd. Och det är som att det är svårt att hitta skydd. Det är inte alls glasklart att det ska finnas skydd mot det här regnet, utan det är som att när en sån här varelse hittar skydd mot det här regnet så håller den sig där. Det är väldigt mycket värt för den. Det är som att det blir hemmet. Men det finns ingen medvetet sökande efter skydd. För innan den har funnit skydd så finns det inget skydd. Och eftersom inte skydd finns i dess begreppsvärld så söker den inte heller efter det. Utan det är när den finner ett skydd som den också förstår att jag vill ha skydd mot regnet. Och så blir det centrum för dess varande, det här skyddet. Och måltiderna. Men det finns egentligen inget annat hot för den här varelsen än det här regnet. Jag är osäker på om det verkligen är ett hot. Det är bara att det är obehagligt. Det är någonting som man inte vill vara med om. Ja. Jag tror inte att det är någonting mer härifrån nu. Vi ska se. Jag visas någon bild av att det även här skulle finnas mer utav den här människosorten. Som jag drar parallellen till det jag beskrev tidigare om den här stora varelsen och människan, så att även här skulle finnas mer människoliknande varelser som har även här en större förmåga att reflektera över sin egen situation. Men att biotopen eller vad man ska säga, livsbetingelserna på planeten gör att de är väldigt, väldigt sällsynta. Det är bara vissa, det finns otroligt få av dem. Och det är under vissa väldigt smala premisser som de här existerar. Och de existerar
De existerar i grupper. Men på liknande sätt otroligt smalt födointag, alltså otroligt lite. Det är som att det är kanske något större diversitet än den här muggelätande varelsen jag beskrev alldeles nyss. Men på en annan plats. Alltså det är på en isolerad plats. Där det inte är det här karga, lava, sten. Utan det är, och jag får ju till mig att det skulle vara någon slags skyddad miljö på något sätt. Men ungefär som en stor grotta som blir som en egen biotop. Där saker utvecklas i en annan takt. Kanske till och med att det ligger före sin tid om man ser till övriga områden. Att det är som en förlaga. Lite så. Och här finns ingen lava. Det finns däremot vatten. Vatten finns det. På ett annat sätt än där den andra varelsen befann sig. Ja, jag får till mig att jag ska så här, se om jag kan känna smaken på det som den andra varelsen åt. Och det... Jag får så här att det... Ja, nästan som en svavel. Så här, lite surt. Ja, medan det som de här mer, alltså människorna äter är mycket mildare. Mycket mildare smak. Och det finns flera olika konsistenser på det de äter. Ja, en större diversitet. Och att det på något sätt är det som möjliggör deras existens. Det är som att de är för känsliga för att kunna överleva i någon större utsträckning på den platsen där den andra varelsen befinner sig. Ja, det är en känsligare bioform som behöver skydd från naturen eller från det här karga. Ja, jag förevisas mot den här statyn i mitten i rummet där ute igen. Och då jag utgår ifrån att jag är klar just nu där inne och känner också att jag är klar för denna gången. Ja, så jag avslutar i skenet från den här statyn och ja. Ja. Det är känner att jag undrar om det ska vara så. Det blir nästan mer och mer utmanande för varje gång nu att det är som att det blir en kontrast mellan vad jag skulle vilja prata om och vad jag blir förevisad. Och ja, det är intressant. Och det är som att jag behöver verkligen slappna av i det som visas för mig. Och jag känner hur jag fortfarande
jag vill på något sätt make sense av det jag ser. Och det som ändå visade sig denna gången var att trots att inledningen var konstig på många sätt så leddes jag in i någonting som ändå var väldigt intressant att ta del av. Väldigt intressant. Jag kommer inte ihåg allting precis just nu. Och jag har en känsla av att det kommer bli mer och mer så här. Det känns så. Att jag mer och mer kan slappna av till det som sker och inte analysera det. Och att det är övningen. Och att bara ge upp inför det faktum att ju mer jag försöker kontrollera ju jobbigare blir det nästan. Ja, vi får se vart det här tar oss framöver. Oavsett vad så är det intressant att se vad som dyker upp i mig. Så ja, ett stort tack för att ni är med på resan. Så ses vi igen. Hej då.